Hej, det här är en introduktionsfilm om Söko lönesök. I den här filmen kommer vi gå igenom den avancerade sökningen. Hur du själv kan se hur du ligger till lönemässigt jämfört med andra. Hur du filtrerar statistiken. Vilka olika typer av diagram som finns. Och var du hittar förklaringar till det statistiska mått som används. Den avancerade sökningen är till för dig som är extra intresserad av lönestatistik. Du kanske arbetar som fackligt förtroendevald, ombudsman eller statistiker på något av förbunden. Här kan du fördjupa dig i flera års statistik, olika statistikkällor och även filtrera statistiken i mer specifika urval. Du kan välja att bara se statistik från ditt eget förbund eller från alla sakförbunden tillsammans. I menyn uppe till vänster som heter statistikkällor kan du välja statistikkälla, insamlingskälla och vilket årtal som du vill se statistik ifrån. De här alternativen är redan förifyllda av ditt förbund, så oftast behöver du inte ändra något här. Under menyn Filter längre ner i vänsterspalten hittar du filtreringsurval som kommer från Bästa och AID som är system för gruppering av arbetsuppgifter. Bästa är för löner från den statliga sektorn och AID är motsvarande för kommun och region. Här kan du filtrera urvalet i mindre grupper såsom arbetsmarknadssektor, arbetsområde, arbetsuppgifter, befattningsnivå, utbildning, län eller examensår. Alternativen kan se annorlunda ut beroende på vilket förbund du är medlem i. I huvudfönstret presenteras statistiken i en tabell och ett diagram under. Uppe till höger i huvudfönstret hittar du rubriken presentationssätt där du kan välja hur du vill att statistiken ska presenteras. Sak- och lönesök kan visa tre olika sorters diagram. Lådagram, det som på engelska heter boxplot, stapeldiagram och linjediagram. Ett lådagram kan användas för att visa lönespridningen. Längst till vänster på den horisontella linjen visas den tionde percentilen. 10% har en lön som är lika med eller lägre än den tionde percentilen. Längst till höger på den horisontella linjen visas den nittionde percentilen. På motsvarande sätt har 90% en lön som är lika med eller lägre än den nittionde percentilen. Lådans kanter visar den undre respektive övre kvartilen. 25% har en lön som är lika med eller lägre än den undre kvartilen. På motsvarande sätt har 75% en lön som är lika med eller lägre än den övre kvartilen. Den vertikala linjen i diagrammet visar medianen som är den mittersta lönen i ett rangordnat material. Medelvärdet är summan av samtliga löner delat på antal personer. Även i den avancerade sökningen kan du skriva in din egen lön och jämföra med statistiken. Ligger din lön utanför skalan så syns den inte i diagrammet. Längst ner på sidan under rubriken Förklaringar, hjälp och tips hittar du förklaringar av de statistiska måtten. Vad som menas med de olika lönebegreppen och du kan läsa mer om klasserna i Bästa. Du hittar även information om statistikkällorna och vad de olika diagramtyperna innebär. Du kan spara och skriva ut statistiken på PDF och Excel. Det var allt från oss. Hoppas du får nytta av Sak och lönesök och tack för att du tittade.